and the mice were squealing in my prison cell. And the old dying girl wanting gold and gold for the long dead past. All this I can now. Det är American. Alltså det är amerikanerna. Det är amerikanerna. Ja, är dobbel det. Ja, är det är det blåken soldater som har köpt enkel? Jag vet inte först kan jag. Ja, det är enkel. Nej, det är enkel. Och så följer vi med, nej. Och jag tror nog det är kött, va? Hvorfor NATO-soldaterna har gått banana på burgaren där? För det här är ju överste level gatukill med burgare. Ett år sedan så hade jag aldrig trott att jag skulle stå här ute på Rennebu och spisa hamburger. Att det helt att skulle vara här hade jag inte trott. Men det är en väldigt fin upplevelse. Vi har ju då spist den burgaren amerikanerna har spist. Ronny, du verkligen verkligen älskade den hamburgaren. Ja. Jag tycker det och det alltså det är den bästa burgaren jag har spist utan bord i hela mitt liv, det menar jag. Ja. Och jag har spist en burger utan bord, det har jag. Ja. Jag måste börja med Ronny för jag är mer skeptisk. Det kan gott gärna bue lite på mig. Oslo man kommer att kritisk. Ja, så blev det. Men skulle vi prova en annan hamburgare också? Var det det som var grejen? Ja, den är på gång. Ja, för vi ska folk ska se på att vi spiser den också. Ja, det är deilig, det är deilig. Men i mellomtiden kan jag spørre, altså, hvor er huset til Astrid S? Bergkog. Ja, det er på Bergkog, ja. Det er bare opp der. Helt feil, helt feil. Ok, hvor men är det några andra celebriteter som bor i detta här? Vegard Heggem. Hvor er Vegard Heggem sitt hus da? Litt lengre. Det er enten der eller der du bor, liksom. Men han bor der også fortsatt? Ja, han gjør det, faen. Det er VM98-spilleter, landslaget. Det er ikke sant det. Det er noe tredje, Daniel. Som du sa, faen fra... Vi er Bjørn Rodal, ja, nemlig, ass. Hellige trenighet. Ja. Oi, oi. Nå føler jeg meg som gissel, så er jeg nødt til å spise hamburger her. Han kan spise to vafler og en hamburger, ja. Hva er det vi er for som er særlig? Dette er litt osselburger. Ja. Lukter godt, ja. Det lukter godt, ja. Og så er det en ny VM-rulledaget. I råblå. Det er blåbugost. Ja, riktig, ja. Ja. Ja, det er en rødbedressing. Rødbedressing. Oi. Og så er det en rødbedketchup. Oj, wow. Ingen käckor. Wow. Wow. Jag syns den här ser bättre ut, alltså jag måste vara ärlig och säga det. Men låt oss se det. Men för att som då det sitter så att vi står och spiser burgare som är inte salts. Jag trodde aldrig att jag skulle stå här för ett år sedan och spisa hamburgare. Jag trodde aldrig att jag skulle stå här för ett år sedan och spisa hamburgare föran en skit. Men jag är väldigt klar. Okej, ska vi ta en bit? Kanske vår gode vän också kan komma och hålla mikrofonen, så där har vi han. Det er som om vi er keisere. Oi! Ja. Ja, det er meget fine saker, ja. Oi. Ja, de er sånne bør, folkens. Ja. Hvis amerikanerne hadde prøvd det her, så hadde de mistet det, tror jeg, faktisk. Ja. Det var veldig godt, da. Ja, men her kommer jeg gjerne tilbake til det, da. For ellers hadde jeg tenkt at jeg kommer ikke tilbake fra Ømburger, men her kommer jeg tilbake til det. Er det noen som bor der borte? Ja, det er det, ja. Ola Oppenes. Heter han Ola Oppenes? Rukkenes er han. Her kan det se på koselig. Har alle noen spist, har alle smakt NATO-burger nå da? Ja! Synes dere var god da?